alkoholfri champagne. Och i och med att båtarna nu för tiden är av plast och mjuka, så kommer vi till att använda en specialgjord skopa till att öppna den här. Nu ska vi se upp den champagneflaskan. Det är en stor ära för mig att få döpa den här skönheten. Och jag döper dig till Björkskär. Må lycka och välgång följa dig i din tjänst hos sjöräddningen. Dessa män och kvinnor som gör en sån oerhört strålande insats för sjöräddningen här på norra Åland. Och jag överhuvudtaget, vi har ju samma verksamhet på svenska sidan. Men sjöräddningen överallt gör ett enastående arbete.